Då så ska du få öva på dieouts. Dieouts kan ju som sagt verka lite enkel, men det krävs ganska mycket träning ändå just för att hitta nivån. Precis. Det ska ju inte vara för löst och du ska ju inte splasha gången. Nej. Det kan vara bra att ha en lite tyngre klubba. Och vad är en lite tyngre klubba skulle du säga? Det beror på storlek på gången. Ja, men du säger att du har en 28. En 28 tumma tycker jag. Man bör kanske ligga på en M6a. Och man kan ju, sen så får man säga, man kan ju även slå naturligtvis dieout med en M3. M3 ja, går också bra. Ja, det kan vara en fördel att ha en lite tyngre, men det går också bra att träna med M3. Ja. Men det är ju just det här att få till tyngden i klubban, så du får in tyngden i klubban en gången, så att det är ju inte, att, det är inte att du slår så, utan tyngden i klubban, avslappnad, inte för löst, men inte splasha. Krävs en del träning. Och när man tränar då, då låter man ju det gå färdigt. Ja. Så man slår ju inte ett slag och så nästa, för då blir det gångspelet. Dieouts är ju liksom tjong. Det blir som att det blir, och sen så går ju, så tunar ljudet ut. Så det är även när du tränar nu? Ja, men. Då låter du liksom gå färdigt. Du mufflar ju inte gången. Nej. Låter det gå ut. Tills, och här är ju också det här man känner in, bygger upp relationen, närvaron till gången, för att när man har slått det ena slaget och låter det gå ut, just den här känslan att känna när ska jag slå nästa slag. Det är den du kommer att träna upp här. Ja. Och den kommer du ha stor nytta av sen när du är ute på live, så att säga. Ja, visst. Visst. Och det här är en väldigt kraftfull teknik. I sin, all sin enkelhet. Ja, absolut. För det händer någonting, för att när liksom det, ljudet liksom planar ut så här, så händer det också någonting med vår medvetenhet. Vi följer liksom ljudet och kan liksom då sjunka ut och sjunka ner och sjunka in i väldigt djup vila. Och eftersom det många gånger är det avslutande slaget, så är det som att du liksom du nattar din baby eller någonting. Du får nämligen det sista liksom strykning på kinden innan du somnar. Liksom. Så och det här sen är det tyst efter ju, det här hjälper ju deltagaren, lyssnaren in i den fullständiga tystnaden. Precis. Det är en väldigt mjuk och behaglig ingång i tystnaden. Eller utgång i gångspelet, hur man nu ser det. Ja. Bra.